månadspeng. Ja, och därför kan du inte sova? Jo, men min lärare säger att barnen ska kräva sin rätt. Då tycker jag att du ska säga till din lärare att han kan betala din månadspeng också. Men jag kan inte, Max, för då måste jag ju höja Linas också. Vadå? Hon har redan 300. Ja, men hon är 14 år. Hon har större utgifter än vad du har. Vadå för utgifter? P-piller och folköl. Nu går du och lägger dig. Jag tolkar det som diskussionen är över. Alldeles riktigt. Godnatt. Hur gick det? Jo då, förhandlingarna har börjat. Jag ska ha lika mycket pengar som du. Glöm det. Jag kommer alltid ligga 4 år före dig. Inte intellektuellt. Hej ungar, pappa är hemma.